Hur uttrycker du din kreativitet? Nu kunde jag sagt något snuskigt, men det kommer jag inte säga. Veronica Maggio eller Edvard Blom? Edvard Blom, klockrent. Veronica Maggio. Sen älskar vi Slim Veronica också. Vilken är din största last? Snuset. Lathet är min största last. Vilken är din bästa fotomin? Donald Trump eller Jimmy Åkesson? Donald Trump. Jag menar, man kan tycka vad man vill om Donald Trump, men han är ändå Donald. Vi Donald. Vad är det dummaste du har gjort? Oj, jag har gjort mycket dumma saker. När jag för 20 år sedan tyckte att jag skulle överraska min man med en Valentine's present och skickade en lättklädd dam som skulle sjunga något till min man på golfbanan i ett singogram, men de skickade en gorilla i bikini. LA eller New York? New York. LA. Återge ett citat du gillar. Kill everybody with kindness. Jag älskar det gamla, är det Margaret Thatcher-citatet var det, när man är, att man ska vara renodlad kommunist när man är 20 och när man blir lite äldre så vet man bättre. När oroar du dig för vad andra tycker om dig? Försöker eller nästan har aldrig oroat mig för vad någon annan tycker om mig. Det är deras åsikt. Ja, jag har alltid oroat mig för sånt, tror jag, hela livet. Sen min uppväxt med kändisbarn, så får man alltid tänka vad man säger och tycker och vad man gör och ja, det mesta. Vin eller öl? Vin. Tack så mycket för att du ville bli uppvärvad. Tackar. Det här var inte så jobbigt. Nej.